Okej, så idag så ska vi påbörja en ny modul och en ny inriktning kan man säga för vetenskapsteorin i den meningen att vi ska prata om humanvetenskapernas vetenskapsteori. Och humanvetenskaperna då, till skillnad från förra modulen så pratade vi om vetenskapsfilosofi och klassisk vetenskapsteori från, så att säga, empirismen och framåt. Och empirismen och rationalismen och framåt. Och Då startade vi på 1600-talet och det var naturvetenskapernas vetenskapsteori som vi, så att säga, arbetade med. Humanvetenskaperna är av ett lite senare datum och får sin form, kan man säga, i slutet av 1700-talet och genom 1800-talet så blir så att säga får humanvetenskapen av den form som vi känner igen oss i idag. Och eh, parallellt då med att det här så att säga skapas ett nytt område, ett nytt eh, studieobjekt skulle man kunna säga då, det humanvetenskapliga studieområdet, humanvetenskapliga studieobjektet, så, eh, så följs det utav eh, utvecklingar inom vetenskapsteorin. Och eh, där så att säga, man har växelvis betonat humanvetenskaperna som en del av en större, ett större vetenskapligt projekt, alltså, eh, som, som arbetar sida vid sida parallellt med naturvetenskaperna. Eh, men man har också, det finns också eh, idéer om att, natur, att humanvetenskaperna har en specifik särart som gör att den inte kan dela vetenskapsteoretiska utgångspunkter med naturvetenskaperna utan måste skapa sina egna utgångspunkter. Så lite om det kommer vi prata om idag. Och hermeneutiken då kan man säga är den moderna humanvetenskapens första riktigt stora och mest grundläggande vetenskapsteoretiska inriktning. Och den ska vi prata om idag. Från början, om det nu finns en början. Så. Då tänker jag att innehållet på den här föreläsningen, vi gick jag en slide för långt fram här, se kan vi backa. Där. Ska vi se om jag kan flytta på det här fönstret. Sådär. Så innehållet eh, idag är först frågan vad är hermeneutik eh, och sedan följer då frågan, som kanske till och med är samma fråga, vad är tolkning? Och sedan kommer vi att prata om två stycken, eller egentligen tre stycken. Eh, jag har eh, eh, förgrundsfigurer inom eh, humanvetenskaperna, Wilhelm Dilthey, Hans Georg Gardamer och eh, Friedrich Schleiermacher, eh, alla tre tyskar eh, och, eh, och så vidare. Okej, vad är då hermeneutik? Ja, det enkla svaret på den frågan är att hermeneutik är läran om tolkning. Och eh, det är, eh, vad ska man säga då, om, om någonting är en lära så är det någonting som man kan lära sig, det vill säga det är inte bara det att eh, alla människor tolkar saker och ting. Eh, det råkar vi göra. Vi är ju eh, i mångt och mycket eh, så eh, upplever vi detta eh, i våra vardagar och kanske har vi alltid eh, tolkat saker och ting. Eh, men eh, i och med att det är en lära så är det också någonting då som vi kan eh, lära oss att eh, då förfina, förbättra och eh, utmejsla och, eh, um, utveckla våra färdigheter och kunskaper på ett sätt som då gör tolkning till eh, en lära snarare än någonting som vi bara råkar göra eftersom vi är människor. Och eh, det man kan säga då lite om hermeneutikens historia är ju att hermeneutik, eh, det är, har ju på ett sätt funnits eh, långt tidigare, det vill säga att vi har tolkat då framförallt texter. Eh, och, eh, men man kan säga då eh, i lite grova drag här, givetvis kan man eh, hitta undantag från eh, de här eh, grova utlökningslinjerna, men fram till ungefär 1700-talet så var hermeneutik och tolkning av texter eh, väldigt mycket en religiöst eh, knuten tradition. För det som eh, så att säga har gjorts eh, i många tusen år, eller vänta nu, eh, kanske åtminstone eh, två åtminstone tusen år, är ju att texter har be eh, behövt eh, tolkas, texter som är skrivna inom eh, religiösa så att säga sammanhang. Och, Eh, till exempel då så har vi ju de eh, tre stora monoteistiska religionerna eh, i väst eh, som då Tora, Bibeln eh, Koranen har ju, så att säga inom ramen för den institutionaliserade religionen, hela tiden behövt tolkas och omtolkas för att så att säga eh, fungera som en eh, spirituell, men också som en... Eh, vad ska man säga, eh, lagstiftande eh, grund i samhället. Så det dyker upp ett nya fenomen eh, hela tiden, eh, nya saker och nya problem i samhället. och Om vi nu ska ha religiösa texter som vår kompass för eh, hur man, vad man får göra och inte får göra, så eh, måste vi tolka vad det står i våra religiösa texter som är skrivna i en helt annan tidsepok. Så det här med tid, att eh, till exempel eh, de fem Moseböckerna eh, nedtecknades. lite man, man vet inte exakt när de nedtecknades, men troligtvis under den eh, babyloniska exilen eh, så nedtecknades de fem Moseböckerna och eh, i det historiska sammanhanget så syftade de till att eh, styra och eh, så att säga skapa en eh, en, en religion nedtecknad, men däremot då 500 eller 2000 år senare så måste vi återvända till texten för att förstå dess innebörd i relation till var vi är idag. Så till exempel, får man använda mobiltelefoner eller inte? Är det i, i förenligt med, med religiös lag? Då måste vi gå tillbaka till texten och se Ja, det står ju ingenting om mobiltelefoner här, men vi kanske kan tolka eh, någonting som handlar om någonting annat, eh, då. röksignaler eller eh, vad, vad som helst, Någonting som påminner om en mobiltelefon. Eh, och sedan då så att säga hitta en vägledning där. Det här har man då alltså gjort mycket längre eh, och inom ramen för eh, det, eh, så att säga, religiösa praktiker. I kyrkor, i synagogor, i moskéer så har så att säga de här texterna Eh, behövt tolkas. Detta gäller givetvis eh, även eh, icke-Mellanöstern och europeiska religioner, utan eh, det här är ju då eh, även om vi tittar på de eh, indiska, eh, så att säga, vediska skrifterna så har vi samma sak där, att, att eh, berättelser och eh, narrativ från de här texterna har tolkats som om de så att säga hade någonting att säga oss idag, kunna vara en moralisk eh, vägledning eller grund för lagar och så vidare. Men det här är då så att säga den eh, hermeneutik som har sina väldigt ganska så specifika eh, metodregler som är då eh, inte passar lika bra för vad eh, humanvetenskaperna börjar liksom tänka på i slutet av 1700-talet. Eh, eh, och eh, och eh, det här då, då dyker det upp i eh, vad som ofta kanoniseras som hermeneutikens eh, fader eh, Friedrich Schleiermacher eh, som då är verksam i skiftet eh, 1700-1800. Vad Schleimacher då säger eh, är att okay, så okej, vi har de här tolkningstraditionerna i kyrkor och i så att säga religiösa sammanhang, men det finns eh, andra kriterier som vi kan ha för att bedriva en form av humanvetenskapligt studium av samma källor, men även andra källor. Så... Istället då får vi vad vi idag skulle kunna kalla för ett mera kritiskt perspektiv på så att säga, religiösa texter, men vi får också en breddning. Det är inte bara samma texter som ska tolkas eller kan tolkas, utan även icke-religiösa texter. Vi har framväxten av den moderna romanen, vi har andra texter som till exempel om vi hittar stentavla om det inte riktigt hittat 1700 men åtminstone ett parton talet då om vi hittar stentavlor från Babylonien eller eh, vi hittar hieroglyfer i pyramiderna så finns det texter som inte handlar om eh, religiösitet utan som kanske handlar om eh, hur många dadlar eh, eh, kan man byta mot eh, hur många säckar vete eller någonting sånt där? Alltså icke-religiösa texter. Och de måste vi också tolka för att kunna förstå historien. Så det dyker upp då ett, ett, ett breddat studieobjekt och sedan också då vad man skulle kunna kalla för, idag så skulle vi kalla det för liksom metodkritiska ansatser i tolkningen. Det är inte bara så enkelt att det är Gud som har nedtecknat eh, den här religiösa skriften, eh, utan eh, det har gått via vägen av en historisk människa eller grupp av människor som vid ett givet tidpunkt har uttryckt någonting i en skrift. Eh, och detta gör att vi kan, så att säga, eh, eh, historisera texten på ett sätt som gör att den kan förstås i sitt sammanhang. Och det vi kan säga då om vi är lite framåtblickande mot idag, så kan man väl säga då att i princip alla kvalitativa metoder och nästan alla historiska studier använder sig av hermeneutik i dess bredaste mening, det vill säga insikten om att någonting måste tolkas för att förstås. Det delar väldigt många humanvetenskaper än idag, den grundläggande Idén. Även när vi tar till exempel sådana som arkeologi eller eh, andra eh, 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 humanvetenskaper som lånar friskt från naturvetenskaperna i deras eh, så att säga, metoder. Kol-14, kemisk datering eller från biologin. Liksom, nu har vi börjat med liksom, arkeologin har börjat ta DNA-prover på var och varannan benbit som man hittar. Men även sådana resultat då, inser man att de måste också tolkas in i sitt sammanhang. Så. Detta ger oss då. Nästa fråga. Vad är tolkning och vad är mening? Och tolkning då kan man ju eh, tänka så här. Var, varifrån får eh, det sitt ursprung? Är det så att säga någonting som är en egenskap hos objekten vi tolkar. Och vi kommer att prata väldigt mycket idag om texter eftersom text, texttolkning är så att säga, den primära eh, så att säga, studieobjektet för humanvetenskaperna. Men vi ska tänka bredare än texter här. Alltså en arkeolog hittar eh, flintayxor och kanske dna-fragment. En eh, konstvetare kan hitta allt från krukor till målningar till eh, skulpturer. En, äh, vad finns det mer, en, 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 någon som sysslar med, äh, äh, ja, objekten kan vara helt annat, Mus musik kan vara ett objekt för en musikvetare äh, och så vidare. Äh, och äh, äh, så, vad, var finns så att säga tolkningen, finns den i objekten eller finns den i subjekten, det vill säga jag tittar på en flintyxa och tolkningen äger rum inom mig Eh, eller jag eh, läser av en eh, resultatet från en DNA-kartläggning och sen så gör jag tolkningen i, inne i min hjärna, medvetande, eh, eller vad vi ska kalla det för. Eller, eh, en annan fråga vi kan ställa oss då, kan det vara så att eh, tolkning är en, en inneboende förmåga, det vill säga alla människor, eh, kanske även eh, mera avancerade högstående djur, har en inneboende förmåga att tolka ett sammanhang. Vi äh, människor är inte bara så att säga följer äh, input eller stimuli och agerar på dem. Vi kan tänka oss att en, en mygga flyger förbi och myggan registrerar koldioxid i min utandningsluft vilket gör att den äh, sticker mig i armen. Det finns fortfarande mygg här ute på landet så att man kan bli myggbiten även så här sent på hösten. Och eh, myggan behöver inte tolka, den behöver inte processa någonting i hjärnan. Myggan reagerar bara på så att säga en eh, förekomsten av koldioxid i utandningsluft och sen så biter den tag i närmsta eh, blodådra eller någonting sånt där hemskt. Eh, men däremot vi människor kan ju eh, då liksom, eh, vi, vi har ju förmågan kan man säga att eh, gå ut och eh, se, då eh, tittar ut genom fönstret och ser eh, gulbruna löv eh, falla från träd. Och eh, för mig så vet jag att nu är hösten antagande eh, och jag kan eh, förhålla mig till om jag tycker det är fint eller fult eller sorgset eller, eh, eller glatt med höst och så vidare. Eh, så det här gör jag även om jag inte, liksom är utan att styra mig själv, så, så, så tolkar jag de där fallande löven i sitt eh, sammanhang. Eh, och sedan då kan man lära sig att tolka. Eh, om man kan lära sig någonting så finns det ju någonting som är eh, mera rätt och mera fel. Eh, det vill säga eh, om jag Uh, läser en gammal text eller om jag uh, uh, tittar på löv eller vad det nu kan vara jag gör. Kan jag göra det lite bättre än det där som jag bara råkade göra uh, utan någon specifik eftertanke? Utan kan jag systematisera den på något sätt? Kan man lära sig olika saker? En, hermeneftik, en hermeneftiker skulle svara ja, det kan man. Och sen så har vi några andra frågor då vi, uh, Är en tolkning bättre än en annan? Så låt säga att eh, jag eh, läser en text eh, och så, så gör jag en tolkning av den texten. Ja, men den här texten, den betyder detta och detta. Eh, det är dess mening. Eh, och sedan så kommer någon annan och läser samma text och eh, säger ah, jag är inte helt säker. Jag tror att det handlar om det här istället. Eh, hur ska vi då veta vem det är som har eh, den bästa tolkningen eller, eller den tolkningen som är mera eh, rätt än den andras. Uh, om det inte skulle vara så, då skulle vi, det här berömda ordet som ni, eller vanordet, relativism, om, om alla tolkningar skulle vara lika mycket värda så skulle uh, vi inte kunna sortera tolkningar och säga att uh, den här är mera sann och den här är mindre sann, uh, utan då skulle allt vara lika värt och så vidare. Uh, och det uh, är ju frågan som hermeneutiken ställer sig. Kanske det, beror det på vad som är frågan. Om, om jag tittar ut och säger jag tycker bruna löv är fula och sen så säger någon utav er nej jag tycker de är fina och ja, då kanske vi inte riktigt kan värdera det här. Det är ju liksom ett, ett uttryck för smak och så vidare. Jag kan inte säga att fulhet och finhet att det är mera sant. Men däremot om jag tolkar en svår text som är gammal och skriven. Och jag har så att säga studerat detta i, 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 i 15 år. har Jag satt mig in i eh, den här texten och eh, så att säga relaterat den till andra källor, relaterat den till andra typer av data och eh, fakta och så vidare. Medan någon som bara skummat igenom den, ja, då kan jag ändå säga så här, ja, men jag vet nog lite mer om det här sammanhanget än vad du gör. Kanske. Okej. Okay. Vi börjar med Schleimacher då. Och så tittar vi på vad är det som den här hermeneutiken består av? Vad är det som är innebörden eller innehållet? Så är ha, hade som grundsyfte att när vi tolkar en text, och Schleimacher själv, han sysslade väldigt mycket med att tolka eh, nya testamentet, så att han sysslade med eh, det här konventionella studieobjektet att eh, tolka religiösa texter, framförallt då kristna nytestamentliga texter. Eh, och då så menade Schleimacher att det som är syftet med hermeneutiken är att rekonstruera textens tillblivelse. Och med det menas att någon gång vi kan datera en text, eh, inte alltid så exakt, eh, men vi kan datera nutida texter som har ett utgivningsår eh, väldigt exakt, om vi hittar originalmanuskripten. Eh, men vi kan också göra ungefärliga eh, dateringar av historiska texter. Vi vet ungefär när eh, Nya Testamentets texter skrevs. Det är liksom eh, i ett spann därefter. Eh, efter den Kristi födelse. Och, eh, vad vi ska göra då är att rekonstruera hur den där texten skrevs som den skrevs. Och eh, Det vill säga, vi går tillbaka till tillblivelsen för texten. Texten är så att säga en delmängd och tillblivelsen är en slags helhet. Någon skrev en text i ett visst sammanhang. Och genom att relatera texten till sitt sammanhang, text och kontext pratar man ibland om då. Så kan vi rekonstruera hur den blev till. Varför skrevs den där texten som den skrevs? Varför skrev Franz Kafka? Eh, eh, vad heter det? Process, eh, process, processen heter den där på svenska. Eller, eh, varför skrev eh, vi tar en annan text? Eh, Amerika. Varför skrev eh, Franz Kafka Amerika så som Franz Kafka skrev Amerika på det här sättet? Eller Varför skrev Shakespeare eh, Macbeth på just det här sättet? Vi rekonstruerar hur den blev till. Vi försöker förstå det. Hur, eh, hur tänkte författaren bakom en viss text när hen skrev den? Och då, För att göra detta så ska vi enligt då, äh, repetera författarens tankeoperationer. Vad innebär det? Jo, genom att förstå hur författaren tänkte äh, när hen skrev texten, genom att vi upprepar så att säga, tankarna bakom detta, genom att vi försöker förstå vad tänkte, vad var syftet, vad var så att säga vilken, vilka språkliga resurser, hur, vilka typer av problem fanns i den här författaren samtid eh, som, eh, som den försökte så att säga, adressera med eh, sin, sin skrift? Vi, vi försöker liksom sätta oss in så mycket att vi förstår hur författaren själv tänkte. Vi kan i princip förstå författaren bättre än författaren själv. Genom att göra detta. För när vi skriver och när vi så att säga, nedtecknar saker och ting så är det inte alltid säkert att vi är medvetna om varför vi gör det på ett visst sätt och så vidare. Vi kanske skriver på en viss typ av känsla. Vi kanske skriver under vissa omständigheter. Om jag är en myndighetsperson på 1700-talet, ja, då måste jag skriva olika typer av officiella dokument på ett visst sätt. Jag kanske inte själv ifrågasätter eller tänker särskilt mycket på hur vi ska skriva detta, utan jag bara gör det som en, så att säga, notarie, eh, en författare kanske, eh, skönlitterär författare kanske um, um, går på uh, uh, hur man känner sig för tillfället och så vidare, inte nödvändigtvis tänker så mycket utan skriver för, av skrivandets egen skull. Men en hermeneutiker då som tolkar och tolkar och tolkar en text, försöker förstå detta på ett, ett, ett djupare plan, ibland djupare än författaren själv. då. Så Bakom texten finns författaren, säger Schleimacher. Det vill säga, vi har en text som vi läser, Shakespeares Macbeth eller Matthäus Evangeliet eller Andra Mosebok. Och genom att tolka så kan vi så att säga komma åt den där författaren som är bakom texten och försöka förstå den personen eller de personerna, eh, vissa texter har ju många författare. Och vissa texter har ju nödvändigtvis, så att säga, inte bara många författare eh, i en specifik historisk tid, att det är ett kollektivt författat verk, utan det kan ju också vara då, framförallt då när vi kommer till de här religiösa texterna, eh, så är ju det ofta muntliga traditioner som kanske har, eh, eh, har eh, så att säga, traderats generation efter generation och sedan varierats lite grann och så vidare. Och sedan vid en viss given tidpunkt så har de nedtecknats och fixerats i skrift. Men egentligen skulle man kunna då säga att hela den här muntliga traditionen som föregår att man skriver ner någonting är ju egentligen det stora författarskapet. Om vi tar till exempel syndafloden, berättelsen om Noa, Noaks ark som ni alla känner till, så hittar man liknande sådana traditioner och liknande berättelser som också handlar om andra syndafloder och arkar som flyter och så vidare. och Översvämningen är ett straff från Gud och ibland gudarna, det beror på var vi hittar de här. Det här är så att säga en muntligt raderad berättelse som vid en viss given tidpunkt fixerats in i första Mosebok, i eh, Toran eller Gamla Testamentet. Eh. Och eh, då kan vi förstå så att säga författarskapet egentligen kring den här berättelsen eh, om syndafloden och Noas ark som är eh, ett, ett författarskap som, säker, som kan inkludera generationer av eh, författare, även om det bara var de sista som skrev ner det. Och, när vi då gör detta, så som har man hört om hermeneftik så har man säkert hört om begreppet den hermeneftiska cirkeln. Och den hermeneftiska cirkeln, den innebär att vi, när vi tolkar, så gör vi det i en slags cirkelrörelse. Vissa kallar det här för en spiralrörelse, men äh, cirkel kan vi använda som är ursprungszon. Det vill säga, när vi tolkar så tolkar vi alltid en viss del. Och den delen ska vi relatera till en helhet. Och sedan när vi har gjort det, då har vi fått en ny förståelse, vilket gör att vi kan återvända till samma del. Vi kan tolka på nytt. Så vi har fått med oss en förståelse som vi sedan tar in eh, och i vår tolkning och sedan omtolkning, omtolkning, omtolkning. Så vi kan läsa eh, en Shakespeares Macbeth. Och så ska vi tolka den. Shakespeares Macbeth är en, slags en del och den är skriven i ett större, en större helhet i London uh, vid en viss given tidpunkt. Och sedan så kan vi återvända till den där texten igen. Och då har vi så att säga med oss hela helheten in igen. Så det är en cirkelrörelse där vi pendlar mellan del och helhet. Mellan det, det, det är så att säga text och textens sammanhang. Text och textens sammanhang. Och det blir så att säga den här hermeneftiska cirkeln. Um, och givetvis då för att göra detta så ska man, enligt Schleimacher så är idealet då att man ska, mig själv, när jag tolkar, subjektet alltså, ska så att säga, det tolkande subjektet ska så att säga undantränga sig själv. Och vad menas med det? Ja, det som är, om jag ska tolka Shakespeares Macbeth eller första Moseboken eh, så handlar det inte så mycket om vad jag tycker eller tänker eller hur jag tolkar detta. Om jag läser, för, eh, läser berättelsen om Noah eh, i den så kan jag tänka, oj, man, vad konstigt, eh, hur kan hela världen översvämmas? Eh, det, det känns som att så mycket vatten finns det väl inte på jorden. Okej, okay, den tolkningen. Den är inte särskilt autentisk i förhållande till eh, när berätt, eh, liksom berättelsen om Noas ark. Den, den handlar ju om någonting annat än hydrologi och eh, modern eh, geologi, eller vad det nu kan vara, som skulle kunna orsaka en sån översvämning. Man kan också tänka sig då, ah, men vänta nu, eh, jag har ju hört talas om det här med tsunami, eh, Fukushima, och det finns tsunamis som, som eh, det är det det var, den här berättelsen handlar om en tsunami, då använder jag liksom från nutida forskning. Det finns en hel genre med he, eh, historiker och arkeologer som försöker hitta naturliga förklaringar på eh, alla dessa mirakel som händer i eh, religiösa skrifter. Eh, ja, hur, hur... De sju... Eh, vänta nu, är det sju eller tio farsoter som drabbar fara? Och, ja, men eh, då hittar vi naturvetenskapliga förklaringar på detta. Det, det kanske hängde samman med något vulkanutbrott och så vidare. Och, No, Noah, berättelsen om Noa var egentligen berättelsen om en tsunami. Då tar jag så att säga ur min tolkningshorisont, när jag försöker förstå eh, en, en liksom berättelse om en stor flodvåg och eh, en översvämning. Men varken eh, tsunamis eller eh, så att säga vetenskapen om eh, vulkanutbrott och vad de kan få för konsekvenser var ju liksom uppfunna när det här nedtecknades, utan författaren tänkte säkert på någonting helt annat när eh, hen skrev ner. Och det, författaren här är ju det är, är flera generationer utav muntlig tradition. Eh, de ah, hade säkert ett annat syfte med att skriva den här berättelsen om Noa. Då eh, så att säga begår jag så att säga ett, eh, om, om jag så här tänker att det är jag som är eh, det rätta facitet så, så, så begår jag liksom ett, ett misstag här. Jag ska tränga undan mig själv och försöka förstå berättelsen om Noa, Noas ark, eh, i den historiska period som den nedtecknades och traderades muntligt. Då hade det en helt annan innebörd. Man förstod jorden på ett annat sätt. Man förstod universum, kosmos, relationer mellan människor och gud, gudar och så vidare på ett helt annat sätt. Och det är det som ger den texten sin mening då, eh, enligt Schleimacher. Um, så detta hänger då också samman med del och helhet här. För Schleimacher så kan vi tränga undan oss själv så att vi kan förstå delen. Berättelsen om Noah eller Shakespeares Macbeth i en specifik helhet. En helhet som jag eh, inte befinner mig inom som subjekt. Därför måste jag tränga undan mig själv och så måste jag försöka förstå en annan så att säga helhet än den som formar min världsbild. Eh, och det här då leder vidare. Eh, Schleiermacher själv eh, skrev eh, ganska röriga texter. Ni har ett exempel på Canvas där som eh, eh, han var så att säga man kan säga att Schleiermachers hermeneutik är en slags biprodukt av hans större äh, äh, arbete om äh, nya testamentet. Och, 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 och äh, det som egentligen då fick... Äh, Schleiermacher fick sitt genombrott egentligen genom äh, uttolkaren Wilhelm Dilthey som tog Schleimacher. Äh, Schleiermachers hermeneutik och... Äh, tillfogade en precisering och han, eh, Diltaj, var också en humanvetare som eh, programmatiskt började säga att vänta nu, allting som eh, humanvetenskaperna behöver, så att säga, hermeneutiken som en grundmetod. Och eh, eh, han presenterade detta då eh, på ett mycket mer koncist sätt och programmatiskt sätt som gjort att eh, Många då vänder sig till eh, diltaj eh, för eh, under sent 1800-tal, tidigt 1900-tal. Eh, Delta sa, hermeneutik, det är studiet av den sociohistoriska verkligheten och människans hela utveckling som självmedveten varelse. Så först har vi då det här begreppet sociohistorisk verklighet. och Det hänger då samman med Diltais utgångspunkt är att varje historisk epok har en så att säga social och historisk verklighet som sätter villkoren för hur någonting ska tolkas. Så en text skriven på 1600-talet måste förstås ur 1600-talets sociohistoriska verklighet. En text skriven 2000 före Kristus måste förstås i den verkligheten och en text skriven för två veckor sedan måste förstås eh, i eh, oktober 2024 i den verkligheten. Så det finns då så att säga en sociohistorisk verklighet som sätter eh, ramarna. Och detta kallas ibland för historism eller historicism eh, kan ni eh, dyka på då. Um, men eller, förlåt, Diltai eh, tänkte sig då också att eh, vad är då egentligen grunden för detta? Jo, men en grundpelare är att människan, som är humanvetenskapernas studieobjekt, är kapabel både till sensation och reflektion. Så här kommer vi in lite på skillnaden mellan en mygga då, en mygga, Eh, som jag pratade om tidigare här. En mygga är möjligtvis eh, kapabel till sensation, eller inte möjligtvis, den är definitivt eh, eh, kapabel till sensation. Den kan uppfatta koldioxid och den kan eh, den vet att den ska suga blod och så vidare. Eh, men en mygga kan inte reflektera över detta, kan inte tänka så här. Jag borde jag göra detta. Är det moraliskt att eh, suga blod ur den personen? Vilken ska jag välja? Den som eh, den unga eller den gamla. Det skulle vara en reflektion om myggan nu skulle göra ett val på så, på så sätt som vi kan eh, tänka det. Om, ska jag vara vegetarian eller köttätare? Eh, då kan vi reflektera och komma fram till att ah, nej, eh, det mest etiska är att vara vegetarian. Jag väljer bort kött. Eller tvärtom. Eh, det är eh, okej okay att äta kött på grund av 1, 2, 3, 4, 5. Så det är det första då. Och människan gör hela tiden den här reflektionen då. Men denna reflektion som människan gör, till skillnad från myggan, myggan kan vi mäta eh, då liksom, eh, och vi kan eh, så att säga förklara varför myggan använder sig just av eh, koldioxid som en indikator på att det finns någonting att äta. Men den här reflektionen som vi gör, när vi till exempel ska förstå varför, eh, vad, vad är meningen med vegetarianism versus att vi äter kött, att vi är karnivorer. Den reflektionen, om vi studerar hur människorna uttrycker den reflektionen, så kan vi inte använda oss av naturvetenskapernas vetenskapsteori, utan den kräver någonting annat. Och då säger ett berömt citat eh, som eh, kommer från Wilhelm Dilthey som ni kanske har hört om ni bara så här är naturen förklarar vi, själslivet förstår vi. Själslivet är, kan vi eh, byta ut det begreppet som är lite ålderdomligt då, till kulturen eller eh, ja, människans, människans kultur helt enkelt, eh, människans eh, tankar eh, och reflektioner. Eh, så Naturlagarna, det är ju de som ger oss förklaringskraft. På grund av eh, koldioxid, det leder till att myggor hittar sina, sin, sina, sin föda. Till exempel, det, det följer en viss typ av lagbundenhet. Man kan visst göra sådana här, det finns sådana här myggfällor. Jag har nördat loss lite i detta eftersom eh, ja, det är inte så kul att bli myggbiten så här på landet. Eh, så Eh, givet att vi släpper ut så här mycket koldioxid så kommer vi att attrahera så här många myggor. Det finns så att säga, eh, olika lagbundenheter som vi kan eh, så att säga, använda oss av för att bekämpa mygg. Men om vi ska, så att säga, de här lagbundenheterna, om vi ska förstå en människa, eller förstå en text eller förstå en kulturyttring så finns inga sådana lagbundenheter tillgängliga för oss. Det som finns däremot är förståelse. Så vi kan inte förklara utifrån någon lagbundenhet varför Shakespeare skrev Macbeth på det här sättet, eller varför historien om Noah, Noahs ark finns både i Gilgamesh-eposet och i Första Mosebok och på andra källor i de, så att säga, antika kulturerna i Mellanöstern. Utan det är någonting som vi måste förstå. Vad betyder egentligen berättelsen om Noah? Betyder den att, äh, att äh, gudarna bestraffar människan när de är syndiga? Eller äh, finns det någon annan innebörd av detta? Det finns ingen lagbundenhet som ger oss att, äh, äh, förklaringen till detta. Så genom inlevelse, genom att så att säga leva oss in i denna sociohistoriska verklighet, Uh, och förstå så att säga, varför texterna blev som de blev just på den här historiska platsen. Då kan vi hitta den här förståelsen. Och Där tänker jag att vi behöver en liten bensträckare så har ni någonting att fundera på här. Uh, jag tar och stänger av inspelningen. Och så får vi gå igenom den här från början. Så vi var på dil Men så långt, eh, för att uppsamera, Schleiermacher, vi ska upprepa eh, tankeoperationerna hos författaren som levde för eh, x antal år sedan eh, i historien. dil säger vi ska relatera varje text till dess sociohistoriska sammanhang. Delen relateras till helheten på det sättet och vi får en historisk, så att säga, eh, typ av validering som Tore var inne på här tidigare då, att det liksom meningen och förståelsen blir korrekt om vi är, tolkar den utifrån det korrekta historiska sammanhanget. Och detta kallas då för historism ibland. Eh, men det som problematiseras då är in på 1900-talet, så nu är vi ganska moderna här då, men som diskuteras i med deltagsarbeten arbeten och så vidare in under tidigt 1900-tal är då vad är det egentligen som händer när vi tolkar? Och vilken roll spelar så att säga historien för oss när vi tolkar? Hur, vilken roll spelar framtiden för oss? Eh, vår, vår tanke om framtiden och hur påverkas tolkningen av vår uppfattning och tolkningen av vårt nu? Eh, och som till exempel eh, som, eh, som eh, vi eh, tog upp här då med Molander. Vi läser Molander och så kanske vi hittar någonting i Molander som känns otidsenligt. Eh, kinesiska tecken är på det här sättet jämfört med eh, de eh, europeiska alfabeten. Eller eh, vi läser någonting som känns super-icke-uppdaterat. Eh, Till exempel om vi läste hela, för er som läste hela Humes bok, om ni fick för er att göra det, så, så talar man om eh, liksom afrikaner och samer på ett nedvärderande sätt, säger Hume uttrycker sig på 1700-tals... med en typisk 1700-talsuppfattning som är att engelsmän och europeer är de högst stående. och Medan typ alla andra människor är i någon form av annan, lite, lite mindre utvecklade. Och det låter ju väldigt konstigt i vår nutida uppfattning. Och då, så att säga, påverkas ju vi i vår tolkning av vår uppfattning i nuet. Och eh, kanske också av våra föreställningar om hur framtiden ska eller bör se ut, eller vilken framtid vi vill se eh, framför oss. Eh, men också vår uppfattning om historien. Vad ska vi egentligen säga om att eh, man på 1700-talet uttryckte sig så här om människor från andra världsdelar än Europa? Vad ska vi, eh, hur ska vi förhålla oss till vår eh, så att säga, eh, historia? Som, eh, där vi har varit i historiska, När vi tittar tillbaka på historien så kan vi så att säga, döma historien eh, på, på många olika sätt. Nej, men på 1800-talet så fick inte kvinnor inneha statliga ämbeten, det är orättvist. På 1700-talet så trodde man att afrikaner och syd, sydamerikaner och asiater var någon form av lägre stående människor jämfört med europeer. Så kan vi inte tycka. Det är rasistiskt och så vidare. Om vi läser Carl von Linné så delar han in eh, män, människan, Homo sapiens, i fyra varieteter. Europeen, afrikanen, asiaten och sedan typ indianen, vilket då var typ indianer i Nordamerika. Jag vet inte varför han gjorde just de här fyra eh, varieteterna. Men så kan vi inte tänka. Vi kan alltså säga att vår historia har varit orättvis eller den har varit på det ena eller andra sättet. Då. Eller eh, om vi läser gamla testamentet så står det om eh, kvinnans roll, om eh, vad som man ska göra med homosexuella till exempel eh, och så vidare. Eh, helt grymma saker som vi tänker då. Eh, och, och så tänker vi att var historien sån och det var inte bra och så vidare. Så vi har någon form av så att säga ingång, en förförståelse av Både vår historia, vår dåtid, vår framtid och vårt nu. Idag, 2024, så lever vi i en viss typ av samhälle som inbegriper sin egen historia. Det här samhället har en historia. Vi väljer att plocka saker ur denna historia som vi uppbär som traditioner. Uh, många av oss firar jul, uh, många utav oss, uh, vissa av oss firar halloween, jag inkluderad. Igår var på spökpromenad i uh, den lilla byn Sibbarp. Uh, där var folk utklädda med pumpor och sådana grejer. Uh, så vi upprätthåller och bär vissa typer av traditioner, andra traditioner överger vi. Uh, jag vet inte riktigt vad det är för tradition vi kan ha övergivit. Typ, uh, jag vet inte. Massa traditioner har vi så att säga lagt till historiens äh, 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 arkiv, eller vad vi ska kalla det för. Det var något man gjorde förr, typ ställde ut gröt till tomtar som kom och skulle äta dem. Äh, det är en bisarr tradition. Min, min mormor gjorde det, men jag ställer inte ut någon gröt. Liksom. Jag, jag tror inte att, att det, det finns några små tomtar och troll och sånt som går att äta den där. Men min mormor äh, gjorde det. Äh, Kanske inte så mycket för de trodde på tomtar och troll, men det var en tradition. Men den traditionen har gått förlorad nu. Och eh, då är ju frågan, när vi tittar då på detta, när vi så att säga... Vi, vi, genom historien så har vi, har vi olika ut, utblinkspunkter. Vi har vad man kan kalla för olika tolkningshorisonter. Där vissa saker är begripliga och uppfattas som naturliga medan andra saker verkar vara helt konstiga. Även inom, inom naturvetenskaperna. Alltså när man hittade ett dinosaurieskelett på 1600-talet då var man helt övertygad om att det där var en, en konstig drake eller demon eller något helt oförklarligt, övernaturligt, eh, konstigt eller fabricerat på något sätt. Och det är först under så att säga 1800-talet som vi börjar säga, men vänta nu, det här borde kunna vara levande varelser som har levat för länge sedan. Då har vi skiftat tolkningshorisont. Ett dinosaurieskelett var på 1600-talet ett monster, men på 1800-talet så var det en Tyrannosaurus rex eller en Pteranodon eller någon annan dinosaurie. Och, det där gör då att vi har olika tolkningshorisonter. Samma objekt kan uppfattas på radikalt olika sätt. Eh, och de eh, är inte nödvändigtvis kommensurabla med varandra. De överensstämmer inte med varandra eh, överhuvudtaget. De har helt olika grund. Modern paleontologi och eh, gammal mytologi eh, är så att säga två helt skilda tolkningshorisonter. Och då är frågan vilken av dem är eh, då, vilken ska vi avgöra som den mest sanna? Ja, jag är ganska övertygad om att dinosaurier fanns, jag är ganska övertygad om att eh, den moderna paleontologin har kommit mycket längre och mycket närmare sanningen än vad 1600-talets idéer om spöken, demoner och monster har gjort. Så det är rätt uppenbart. Men eh, hur kan jag då veta detta och liksom, vad finns det för grund för detta? Det här blir eh, lite olika problem då. Så för att ta tillbaka till Schleiermacher och Diltei. De tänkte sig att vi kan komma åt historien och ganska mycket att vi kan så att säga, komma åt historien och därmed upprätta den här validiteten som Tore efterfrågade. Det, det är alltså mellan den historiska texten och dess sammanhang. Men vad man mer och mer börjar ifrågasätta då är det att men även vårt förståelse för hur vi ska så att säga, tänka i det här sammanhanget. Det präglas ju av var vi befinner oss just nu. Idag, så kan jag om jag är en kreativ så att säga, teaterregissör, så kan jag sätta upp på Stadsteatern i Göteborg kan sätta upp en normkritisk version av Macbeth. Varför kan jag göra det? Jo, normkritik är någonting som finns som en ett, ett, ett nytt typ av, eller nytt, nytt, men en, en form av tolkningstradition som idag är etablerad. Men den fanns, vi, vi kan inte tänka oss att man på 1700-talet skulle sätta upp en normkritisk version av Macbeth. För normkritiken var inte uppfunnen. Så att idag har jag tillgång till en annan typ av tolkningshorisont. Eh, på samma sätt som jag har tillgång till en hel värld av eh, värld, eh, en hel, en hel eh, upparbetad vetenskap om paleontologi. där jag kan, Om jag råkar stöta på ett dinosaurieskelett eh, i leråken här i Halland eh, så kan jag så att säga ta den här skelettet och jämföra det med dagens tolkningar. Oj, det var en Eoplocephalus eh, som levde för 80 miljoner år sedan som jag har råkat hitta här på min, min trädgård. Det hade varit fantastiskt om jag gjorde det. Min fyraåriga son skulle bara dö av eh, glädje om man råkar hitta ett dinosaurieskelett här. Det är inte så troligt att vi gör det, men man ska aldrig säga aldrig. Men jag har tillgång till idag en, en helt annan tolkning än vad om jag hade varit en, en, en halländsk bonde här på 1600-talet så hade jag, jag kanske gått till prästen istället och sagt Det är något hemskt på min mark. Är jag dödsdömd nu? Kommer jag hamna i helvetet för att det är ett monster på min åker här? Är ni med på detta då, att liksom horisonten kommer förändras? Eh, och det gör ju det svårare då, för att 1600-talsbonden som hittar ett monster i sin leråker kommer eh... Vi kan ju inte riktigt säga att ah, du, han, had, han hade fel. Eller det kan vi säga. För att idag så vet vi att eh, troligtvis hittade han en dinosaurie. Men eh, i, inom ramen för en, den värld som en 1600-talsbonde levde i så, så kanske detta uppfattades som det absolut sanna. Det som sedan prästen förmedlade och sa jo, eh, jag tror att eh, du uh, kommer få otur med sodden eller någonting sånt där. Eller det här är ett straff för att du har supit för mycket. Eller någonting vad, vad nu, man kunde göra som var hemskt på 1600-talet. Uh, man kunde säkert göra värre saker än att supa. men uh, Ja, i alla fall. Detta då leder fram till Gadamer. Gadamers text som är en fantastisk text som jag läser tre gånger om året åtminstone. Som handlar om förståelsens cirkel. Ni var med på hermeneftiska cirkeln. Och vad Gadamer gör i den här texten om förståelsens cirkel, den kan ni läsa på massa olika språk också om ni vill, det är att han så att säga går till Schleimachrodiltei och Diltai och vidareutvecklar detta med att lägga på den här ytterligare dimensionen om att varje tolkning är situerad, skulle vi säga idag. Så... Eh, då adresserar eh, Gaddamen det här problemet hos Schleimacher då, att Schleimacher förhåller sig objektivt till texten och subjektivt till författarens själsliv. Det vill säga, texten finns och den är statisk. Eh, så vi tar upp en arkivkopia här av eh, Macbeth. Eh, och sedan så förhåller vi oss det till hur författaren tänkte. Vad var, dess, vad var författarens subjektiva inställning präglad av den historiska, sociohistoriska verkligheten? Eh, och eh, i detta då, hos Diltaj och hos Schleiermacher så finns det en slags historisk realism eh, hos båda de här, framförallt hos Diltaj då. Eh, så en idé om, som jag svarade på Tores fråga här då, att det är så att säga genom att förstå historien så kan vi validera den. Men då säger eh, Gadamer istället att vi som hermeneutiker. Vi präglas av fördomar. Fördom låter ju dumt. Det är ungefär som att man, man tycker felaktiga saker om andra människor. Man är en fördomsfull människa. Men här ska vi se, förstå fördom som föromdöme eller förförståelse. Och det har vi så att säga alltid, de är varken bra eller dåliga på det sättet. Liksom att, eh, idag så har jag ett föromdöme om att eh, dinosaurierna fanns för, fram till 65 miljoner år sedan, sen kom en komet och så utplånades de. Men om jag hittar någonting som liknar en Tyrannosaurus rex här så har jag min förförståelse, mitt föromdöme är att detta är troligtvis en dinosaurie. Sen så kanske jag inte vet exakt vilken eller det gör jag, jag är garanterat inte. Men jag sorterar det som ett fossil, eh, inte som ett monster. Här har vi förförståelsen då. Och det här är, kallar eh, då, eh, schla, eh, förlåt, Gadamer, gäller att hålla tyska, tyska namn i, i, i schack i, i sin hjärna. Vi gör så att säga hela tiden ett ut Kast, ett för en wurf på tyska, då. För utkast av så att säga hur vi ska sortera och tolka. En, en första grov så att säga, utkast av vad vi närmar oss för någonting. Jag tar upp eh, Bibeln som man har fått i kyrkan och sen så bläddrar till första Mosebok och redan innan jag har börjat läsa i första Mosebok så har jag en förförståelse. Detta är den viktigaste religiösa texten i eh, västvärlden. Eh, den heliga Bibeln, eh, den som har gett upphov till eh, kristendom som är den dominerande och så vidare. Eh, religionen i Sverige, eh, protestantism. Och den, eh, så att jag har ett föromdöme om den redan. Jag kanske är en militant ateist som säger det som står i den här boken är bara på Det är bara, uh, det är bara uh, fabler som uh, folk går och tror på, för att, uh, och så går de i kyrkan och så blir de lurade. Eller så är jag en, en bokstavstroende uh, liksom som säger att uh, Gud skapade himmel och jord på sju dagar. Det är bokstavligen sant. Det var exakt sju dagar. Måndag, eller ja, det beror på hur vi räknar sabbaten, här, men söndag till lördag. Och på den sjunde dagen vilade Gud. Det är exakt sant. Så att det finns de här olika möjligheterna att förhålla sig till samma text. Liksom. Och det som då eh, gör när vi så att säga tränger djupare än detta. Eh, det finns ju de som säger att jag tror inte på några religioner så jag ska aldrig läsa, läsa Bibeln. Det, det är bara trams. Då har vi gjort ett, ett utkast, men vi kan ju också närma oss lite mer nyfiket. Ah, okej, okay, Jag vet inte vad jag tror på riktigt, det spelar inte så stor roll, men jag vill förstå den här texten i alla fall för att den är viktig och så vidare. för mänskligheten. Och detta leder fram till en slags processobjektivitet som vi kan kalla det på. Det, processobjektivitet har jag skrivit, det är inte Gardamers egna ord här. Då, men att det är i den här processen av att så att säga göra, återvända till texten och göra nya utkast som vi kommer närmare sanningen. Eh, och eh, det här då... Eh, här finns möjligheten att så att säga ändra på våra meningsförväntningar i någon mening. Så det här är någonting som ändrar ibland på vissa universitet och lärosäten. Liksom, någon har plockat upp Hume och så säger Hume detta och detta om eh, samer och eh, afrikaner. Hume var rasist. Jag lägger ifrån mig boken. Och det kanske är sant. Hume kanske var rasist. Det, det vet inte jag riktigt. Men det, det kan det, äh, finns mycket fördjupande litteratur om detta. Men om jag lägger ifrån mig boken och så att säga avslutar min tolkning med den slutsatsen, då kommer man så att säga, liksom, då har man brutit den här oändliga kedjan som en läsning och omläsning och så vidare kan äh, leda fram till. Äh, och detta då kallar jag för att vi låter texten spela ut fördomsfullheten. Så min fördom är att alla som säger någonting som frångår eh, alla människor är lika värda, de kommer jag döma som eh, rasister som jag vägrar läsa. Så kan man ju vara, och det är väl okej okay, eh, på något sätt, men eh, eh, det, är inte, det är inte så akademiskt att tänka så. Men vi kan också låta texten spela ut den här fördomsfullheten i den meningen att vi kan närma oss och försöka förstå på något sätt hur Hume tänkte när han uttryckte sig rasistiskt och så vidare. Och då, så att säga, förstår vi meningen bättre. Vi skapar en större förståelse. Och det som detta leder fram till och som uttrycks i den här texten som är ganska så svårläst, men den är inte så lång, är då att Gadme säger att den här historiska realismen som Schleiermacher och Diltei hade att göra med, den funkar inte riktigt eftersom vi hela tiden präglas av våra fördomar. Men då är det lätt att tänka att okej, okay, så ju längre tillbaka någonting sas och uttrycktes desto svårare är det att komma åt det. Och det är det kanske i ren så här, källmening. Så, eh, eh, Macbeth, det är 400 år sedan den skrevs, det gör att det är ett långt avstånd. Men, säger då Gadamer, det är tvärtom. Eftersom Macbeth har tolkats i 400 år och eftersom den har fortsatt att sättas upp på massa teatrar runt om i hela världen, i nya uppsättningar, i nya tolkningar och så vidare, så vet vi mer om Macbeth än den dagen som den uruppfördes i London för 400 år sedan. Det vill säga, när Shakespeares Macbeth sattes upp för första gången så fanns det bara en tolkning. Idag så har vi tillgång till hundratals år av omtolkningar, vilket har berikat verket med ytterligare tolkningar. Bibeln, Nya Testamentet eller eh, för den delen Tora eller Koranen eller vilka, vilken typ av religiös text som vi har, de har flera tusen år av tolkningar. Kristendomen har utvecklats eh, över 2000 år och eh, fått olika, det finns eh, Tusen olika former av kristendom, allt från protestantism till katolicism till specifika, till och med de mest bizarra sekterna till mainstream-svenska kyrkan som folk är med i utan att egentligen gå i kyrkan och så vidare. Allt detta spektrum finns, vi har tillgång till en mångfald av tolkningar. Vilket gör att vi förstår verket. Att, att det har gått 2000 år är inte ett problem, utan en möjlighet att förstå verket ur en massa nya synvinklar. Eh, så tidsavståndet är en positiv och produktiv möjlighet eftersom det kan inrymma härstämningen och traditionens kontinuitet. Eh, som fortsätter än idag. Eh, eh, Går vi till kyrkan så kommer någon präst berätta ur Bibeln, en historia och försöka relatera den och tolka den i sin samtid. Varför är det viktigt med kompisar? Jo, det kan vi läsa om när Jakob gick och brottades med Gud, till exempel. Det kan vi förstå med vår moderna vänskap igenom. Då är vi en omtolkning och så vidare. Det är en autentisk eh, tolkning som jag hörde när min, min son går i kyrkans eh, kör och sjunger och då får man eh, lite sådana här grejer eh, på köpet också. Eh, inte bara sång utan också lite, lite kristendom. Okej. Okay. Jag tänker att jag drar ett eh, streck där och eh, gör så att jag stänger av inspelningen.